Hörs jag idag? Jag hoppas att jag hörs. Ja, här sitter jag vid min sommarstuga. Min röst är lite sådär. Jag är jätteförkyld. Jag har i alla fall fina blommor här. Jag har blivit sommarförkyld. Semesterförkyld kanske. Jag tänker inte prata jättelänge idag. Kanske bara 20-30 minuter. Sen ska jag faktiskt gå in och lägga mig igen. Är ni friska? Har ni fått en semesterförkylning också kanske? Eller? Jag hoppas jag hörs. Ja, idag så är det den 21 juli. Söndagen den 21 juli. Och det är Johanna som har namnsdag idag. Det är lite roligt för från den 18 juli till den 24 juli så är det bara tjejer som har namnsdag. Och därför så kallas den här veckan för fruntimmersveckan. Fruntimmer är ett annat ord för kvinna. Så just nu är det fruntimmersveckan. Ja, nu har jag fått en kommentar i alla fall så jag hoppas jag hörs. Vilka är det som har namnsdag då fruntimmersveckan? Jo, det är Sara, Margareta, Johanna, Magdalena, Emma och Kristina. Så det är 6 stycken kvinnor i följd som har namnsdag. Och jag brukar ibland hej allihopa och god morgon från Argentina. Jag är ganska förkyld idag. Ja, tack, ni är så gulliga. Ja, Stefan skriver vad jag skulle säga. 1969 så tar Neil Armstrong det första steget på månens yta. Den 21 juli 1969. Det är väl ganska otroligt faktiskt. Jag sitter ute i min sommarstuga och är jätteförkyld och hostig. Och jag har inte covid, för jag har faktiskt testat mig fortfarande. Så jag är förkyld. Och har ont i halsen. Nej, jag satt inte framför tvn på den tiden, 1969. För att jag är född 1964, då var jag bara 5 år. Och jag tror faktiskt inte att vi hade en tv 1969. Jag tror faktiskt inte det. Jag har ingen minne av det. Mina föräldrar hade inte så mycket pengar. Så jag tror att de hade inte råd att köpa en tv. Jag har några tips. Ni vet att fika. Då pratar man om tips om olika saker. Nej, det är inte covid, det är inte corona. Här är det ganska så fint väder. Ni ser, jag sitter här. Vad kan det vara? 20? Så här ser det ut. Solen skiner. Det är faktiskt blå himmel. Jag ska lägga mig i den där hängmattan sen, tror jag. Stefan var 9 år när Neil Armstrong gick på månen. Musa, jag ser dig. Jag säger ditt namn live. Jag hostar och jag ber om ursäkt för det. Jo, på fika så pratar man ju ganska mycket om tips. Olika tips kan man ge varandra. Och jag har haft väldigt mycket hosta.
alltså från när jag var liten så har jag haft väldigt mycket hosta. Och jag tycker inte att någon hostmedicin är speciellt bra. Jag fick en hostmedicin som hette Coxilana eller Coquilana eller så. Men då är det morfin i den. Och då kräks jag. För jag kräks av morfin. Men absolut bästa hostmedicinen, det är faktiskt att ni tar en gul lök. Alltså en gul lök. Ni behöver inte ta hela gula löken, utan man kan skära av en tredjedel ungefär. Och sen hackar man den i små bitar och så ställer man in det i rummet när man sover på natten. Och då hostar man inte lika mycket. Jag har haft det som hostmedicin till båda mina barn. För jag googlade ifall det fanns någon hostmedicin som var bra. Och det här gjorde tydligen vikingarna. Att de använde gul lök. Ni vet att gul lök gör ju så att ögonen tåras. Att man får tårar i ögonen. Och antagligen så kanske det är så att den gula löken gör så att slemhinnorna i halsen och i näsan hela tiden fuktas. Så att man inte hostar lika mycket. Ett tips. Gul lök när ni hostar. Jag brukar ställa den gula löken ungefär en sån här bit ifrån sängen. Det luktar ju lök i hela rummet. Men jag hostar inte lika mycket. Ett annat, nu vinkar jag till min granne. Ett annat bra recept är att man tar en kålrot. En kålrot brukar man göra rotmos av. Den är väl ungefär så där stor. Och så skär man av toppen. Och sen gröpar man ur. Så man gör som ett litet hål i kålroten. Och sen så tar man honung och stryker på kanterna på det där hålet. Och då kommer det massor med vätska i hålet. Och det är en jättebra hostmedicin. Honung och kålrotssaft. Det är mina förkylningstips. Och sen brukar jag använda Neseril. Men Neseril är kanske inte jättebra för näsan. Så jag köper alltid barn-Neseril. Sån här Neseril som barn mellan 2 och 10 år tar. För den är inte lika stark. Och den hjälper också jättebra. Och vad har jag med då? Jo, när jag får jätteont i halsen så äter jag Strepsil. Ja, jag menar alltså det här med löken. Jag tar gul lök. Jag skalar den inte eller så, utan jag hackar bara en bit utav löken. Så att det luktar lök. Och löklukten gör så att man hostar mindre. För jag tror att det fuktas. Var är jag just nu? Ja, just nu är jag i Köping i våran lilla sommarstuga. Förra veckan heter det inte Strepsils. Ja, det är flera som använder lök. Jo, den här heter Strepsils. Jag tar honung och citron. Den tycker jag är godast. Jag är i sommarstugan. Jag försöker vila. Köping. Bara Köping. Det finns Linköping, Jönköping, Norrköping, Nyköping. Men jag är i Köping. Eller jag är ungefär 15 kilometer från Köping. För att om jag går 600 meter åt det hållet så kommer jag till Mälaren. Jag är född i Köping. Och så bodde jag i Köping fram tills jag blev 19 år. Och när jag var 19 år så flyttade jag till Frankrike.
och bodde i Paris och jobbade som au pair där. Ja, jag snyter mig hela tiden så blir man alldeles röd om näsan. Men nu gör det inte lika ont i halsen. Det är skönt. Ja, man kan skölja näsan med saltvatten för att få bort och inte använda sån här Neseril, sån här nässprut eller vad man ska säga. Jag blev sjuk igår. Då hade jag varit på västkusten och vi bodde i ett kollektiv kan man säga i västkusten och där var jättemånga hostiga och förkylda. Man kan koka citron med skalet i 5 minuter också. Det kan man göra. Och jag tror att ingefära, alltså man kokar te på ingefära och honung. Köping, jag tror att Köping betyder handelsplats. Att det var här som man kom och att det var som en mötesplats där man bytte varor. Och Köping, just den här orten Köping, nämndes första gången för över 500 år sedan. Så jag kommer ihåg att när jag var liten så firade vi... Ja, Köping kan betyda liten stad. Alltså att liten mötesplats där man träffas. Och när jag var... Ja, jag kommer inte ihåg hur gammal jag var nu. Men vi firade Köping 500 år. För det var då Köping nämndes första gången i någon skrift. Kanske någon lagskrift, jag vet inte. Det jag har hört är att Köping kallades för laglösa Köping i början. Att det kom väldigt många laglösa, kriminella hit. Jag vet inte om jag kommer ifrån Köping, alltså hur många generationer tillbaka jag kommer från Köping. Det tror jag inte är så många. Ja. Vad gör jag om dagarna på semestern? Ja, igår fast jag var förkyld så åkte jag och Jonathan till Västerås och handlade. Ja, det är liknande som Köpenhamn. Alltså att det är en köpplats. Men det kan betyda liten stad också. Kan det göra. Jag är ute och övningskör. Nu har vi fått alla papper. Så nu övningskör jag med Jonathan. Så vi har köpt en övningskörningsskylt. Och vi har gått kurs. Så nu får jag övningsköra med honom. Och det är ganska roligt att övningsköra för att man gör samma sak hela tiden. Man måste automatisera vissa saker. Man måste automatisera att man ska trycka ner kopplingen när man växlar och när man startar bilen. Och så vi övar koppling, växla, gasa, växla upp, motorbromsa, bromsa och trycka ner kopplingen och stanna. Det gör vi hela tiden. Det är bara lite svårt för att om ni tittar på den här lilla jag vet inte om ni ser den. Det är en liten grusväg här. Det är ganska svårt att övningsköra på små vägar. För man kan inte få möte. Utan det finns speciella mötesplatser. Vi har hittat en plats i Köping där vi kan övningsköra. Och då börjar vi vid ridskolan. Och sen är det som en omväg. Och så kör man förbi en stor silo. Där vid hamnen. Och där åker inte så många bilar. Det är väldigt skönt. Ja, vart är Thomas då? Ja, Thomas är och hälsar på sin syster i Laholm. Thomas är uppvuxen i Halmstad.
Och hans fru innan mig ligger begravd där. Nu läste jag, men jag förstod inte riktigt vad som var optimalt mot förkylning. Nej, men så Thomas är i Halmstad och där har han inte varit på jättelänge. Om det heter Halmstad så borde det väl heta Halmland också. Ja, kanske. Så Halmstad, där är han nu. Och hans mamma är begravd där och hans fru är begravd där. Han var gift innan mig, men hon dog när hon var 34 år bara. Så att, och så träffade han sin syster där. Så det var känslosamt igår när han var vid kyrkan och tittade på gravarna. Men han kommer hem på onsdag igen. För på torsdag fyller jag 60 år. Då ska han och jag fira. Ribb vårt groblad. Jaha, jag ska kolla upp det. Vad det är bra för förkylning, för det kan jag behöva idag. Ja, vi har varit på västkusten. Jag gjorde en ganska 5 minuter Grebbestad, gjorde jag en liten film som hette. Och då var det en som skrev i kommentarerna. Det finns en ganska rolig sång som heter Man ska ha husvagn. Det är en komedigrupp som heter After Shave som har gjort den sången. Och de gjorde väldigt mycket tv på 90-talet, 80-90-talet. Och det tänkte inte jag på när jag skrev 5 minuter Grebbestad. Utan då är det så här, man ska ha husvagn. Och i refrängen så säger de 5 minuter. Och sen så räknar de upp en massa olika städer eller byar. 5 minuter Falsterbo, 5 minuter. Och det tänkte inte jag på. Så vi höll på att skratta ihjäl oss, jag och min man, när vi läste kommentarerna. Jag älskar när ni skriver kommentarer. Jag har lite 5 minuter som jag ska lägga ut. Det var ju bara det att vi var tvungna att ta med oss katten till västkusten. Ja, jag menar macken med Galenskaparna. De heter både Galenskaparna och After Shave. Så att den är helt galen. Så ska ni titta på en lite knasiga program, så titta på macken. Där finns det mycket roligt. Bra att titta på tv-serier också. När vi var på västkusten så kunde vi inte släppa ut katten, för hon hittar inte där. Så i 6 nätter så var hon tvungen att vara inlåst i ett rum. Det gillar inte hon. Så hon jamade och krafsade och skulle ut. Så jag sov inte jättebra. Thomas och Jonathan fick sova inne i huset och jag sov i en barack med katten. Och sen när vi åker hit till Köping, då kan äntligen katten få vara ute på nätterna. Ja, ni skriver att ni lär er svenska, men svenska är inte lätt. Jag tror det är svårt att lära sig språk helt enkelt. Men ju fler språk ni lär er, desto lättare blir det faktiskt. Jag håller på att lära mig italienska. Ja, vad gör jag mer? Jag skriver ganska mycket. Och just nu skriver jag en bok för Liber. En fransk bok. Så jag sitter och skriver övningar. Hur man lär sig franska. Och det här är på steg 4-nivå. Det innebär att man kan ganska mycket. Det är ungefär som engelskan i 9:an. Om man går i årskurs 9 i Sverige. Och så lär man sig engelska.
Det är ganska långa texter. Det är ungefär på den nivån jag skriver på franska. Avancerad, ganska avancerat. Men ge inte upp. Lär er språk. Jag tror att det berikar hjärnan. Ja, idag så blir det ganska kort fika. Den blir inte jättelång eftersom jag blir väldigt trött i rösten när jag pratar. Så jag tänkte ni får titta på mina otroligt vackra blommor. Här är i alla fall blåklint. Det här är en av mina favoriter. Blåklint. Den växte väldigt ofta förut i åkrarna. Men när de började med ogräsbekämpning så försvann de. De andra blommorna har jag faktiskt inte riktigt koll på. Det här ser ut som det är någon typ av aster. Okej, varför jag flyttade tillbaka till Sverige. Jag passade barn i Frankrike. Så jag var bara där först 1 år. Och sen åkte jag dit varje sommar. För jag fick gratis boende på somrarna. Men jag åkte hem till Sverige för att jag kom in på högskola och universitet. Och jag kom in och blev lärare i svenska och franska. Så då pluggade jag studerade i 4 år. Och sen när det hade gått 4 år, då fick jag jobb. Uppe i Järpen. Det var därför jag flyttade till Norrland. Och sen har jag jobbat som lärare i 35 år. Det är ganska länge. Och sen har jag skrivit ungefär 10 böcker i franska också. Så jag började skriva böcker 1999. Och sen hade jag ett uppehåll mellan 2014 till 2022 kanske det var. Ja. Jag tar ingen promenad idag. Jag är alldeles för trött. Supertrött. Så jag ska alldeles strax lägga mig i den där hängmattan. Och lyssna på en bok tror jag. Jag ska ut och övningsköra lite grann med Jonathan idag. Men jag orkar inte laga någon mat. Så jag tror vi köper pizza eller sushi eller asiatisk mat. Det tycker han om. Tack så fantastiskt mycket för att ni är med mig och att ni tittar på mig. Skriv gärna i kommentarerna vad ni vill att jag ska prata om. Så blev det bara 25 minuter idag. Men nästa söndag ska jag se vart jag är någonstans. Jag vet inte. Även om du hörs så har ljudet klippt mer i den här liven. Ja, det kan bero på att jag är ute på landet. Och det är inte jättebra täckning. Så att jag kanske inte hörs lika bra idag. Hej då alla! Språkliga mönster. Ja, jag ska tänka på hur jag ska göra. Jag har gjort en hel serie som heter grammatik. Och där kanske du kan se språkliga mönster. Tack alla, ni är så jättegulliga som lyssnar på mig. Och tack för alla krya på dig. Det kan behövas. Nästa söndag är jag frisk. Det är jag helt säker på. Jag kanske skickar en liten hälsning på min födelsedag också. Vart jag nu är då. Det vet jag inte heller. Hej då alla!